Ja, bovina här. Just det. Vi tar och jämnar oss lite så här på kvällen. Ja, det gör vi faktiskt. Jag har rensat ogräs. Och det tror jag bovina också har gjort. Ja, du har både rensat gräs och ogräs. Ja, just det. Det har ju du. Ja, du är en väldigt duktig liten ko. Mm. Dotter till Ossa och dotter till Bologna. Mm. Ja. Har du sett den där kon som är där inne? Ja, stilig ko, va? Ja, det är du, förstår du.